Mikael Mogren, 46 år idag. Grattis! Tack så mycket. Det är en lite märklig födelsedag med att det kom så många på mitt födelsedagsfirande. Ja, det har också hänt något mer idag. Från nu är du biskop i Västerås stift. Hur känns det? Ja, det är ju omvälvande. Bara titta på biskopslängden, det är svårt att fatta, men jag tar det i små steg. Vi har precis kommit från en stor och fantastisk gudstjänst i domkyrkan. Vad hade du för tankar när du står där i domkyrkan framför altaret? Att inte tänka för mycket utan bara vara i det. Och att inte ta det för personligt utan se att vi gör det här tillsammans. Och det är kyrkan och egentligen mänskligheten som firar. Du har sagt i intervjuer innan du blev biskop att du känner dig så hemma i Västerås stift. Vad är det med Västerås stift som har lockat dig och lockat fram känslan av att här finns jag, här ska jag vara? Det har blivit starkt för mig de sista dagarna. Vad är det egentligen i Västerås stift som har gjort att jag har velat vara där och känner att jag är hemma? Och det är att det liknar sånt som jag växte upp i. Det är brukssamhällen och det är landsbygd och jordbruksbygd. Och det där känner jag igen från mitt liv. Och sen har ju mycket i mitt vuxna liv varit storstad. Och det finns också. Men det andra är ju den stora ytan i stiftet. Och det är ju sånt som jag lärde mig när jag växte upp. Hur man bor på landet. Samman med att du valde så lanserade du också begreppet påkristning. I en tid när alla pratar om avkristning. Är det här en bra tid att bli biskop och vara kyrka? Ja, jättespännande. Nu kommer saker att formas. Som vi inte har sett förut. Men man måste våga lite också. Och vad är det man måste våga? Kombinera nya kombinationer. Sätta ihop sånt som man inte trodde var möjligt. Sånt man inte har sett förut. Barn och biskopsmottagningar till exempel. Därför kommer barn att ta emot när det blir biskopsmottagning nästa lördag. Och det här är ju en herdestav så där man fångar får med. Som har ramlat i djupa raviner och sådär. Man kan fånga upp dem, en krok man kan fånga upp får med. Det är viktigt. Och får ramla i djupa diken och sånt.